Där. Hej och välkomna. Jag heter Elinor och så sitter jag här med John. Emma. Ja, jättekul. Och den här podden, eller dagens poddavsnitt ska handla om corona som är ganska aktuellt nu. Men då har jag en första fråga då. När började corona? Varför? För 2 år sedan. Ja, det är ju rätt länge sedan nu. Och hur känner du då inför att spridningen ökar en gång till? Det är inte bara tråkigt. Ja, gud, det förstår jag. Håller med dig. Det känns som att det är många som håller med dig om det. Vad känns tråkigast då? Att ställa in aktiviteter. Ja. Inför aktiviteter. Gud vad jag håller med om det. Hur känner du att det har påverkat dig? Det är inte så bra. Dåligt. Dåligt. Hur känner du? Eller känner du att det är just aktiviteterna som... Att det är så bra. Det finns det några gånger. Är det det som... Förlåt, nu avbryter dig. Är det det som påverkar mest? Det påverkar mer. Mm. Jag håller med att det är så himla tråkigt att aktiviteter och sånt blir inställda. Är det någonting annat du känner blir påverkat som är tråkigt? Jag har inte prövnat. Nej. Det är ju verkligen aktiviteter som man märker av, tycker jag. Har du haft corona själv? Ja, jag har haft det. Hade det i förra månaden sedan. Jaha. I början av december. Hur var det då? Tråkigt. Blev du väldigt sjuk? Jag var förkyld bara. Du blev förkyld. Vilken tur, vad skönt. Jag tror. Då märks det ju kanske att du var vaccinerad. Märkt. Ja, så att du inte blev så väldigt sjuk. Skönt att slippa en sån riktig flunsa. Jag fick också haft corona. Jag fick också bara som en influensa. Trots att det var länge sedan och jag inte var vaccinerad. Det är skönt att slippa bli så väldigt sjuk. Ja, är det någonting sista som du skulle vilja säga om corona? Jag får syna snart. Ja, du, det håller jag med om. Hoppas att det försvinner snart. Jag ser väldigt mycket fram emot att pandemin ska läggas av. Ja. Ja. Tack, John. Hej.